Ja, tjenare. Då har vintern kommit. Eller ja, kanske inte vinter, det är något vitt i alla fall. Men traditionsenligt så betyder det att vi måste lufta lite saker. Ja, och nu har vi ju gamla skidon och sen så har vi den nya fina vikingen här som vi måste ta ut och prova lite va. Så vi tar en liten kortvända och känner på den lite. Ska vi se om vi får ut den först. Det där var ju inte riktigt så jädra bra som vi hade hoppats på. Han får ju inte soppa helt enkelt. På något sätt. Jag tror att vi får gräva lite i det här. Vi har ju inte rensat förgasaren sen vi köpte den, så det kan väl vara en sån enkel sak. Men ja, vi funderar lite och så återkommer vi. Men tills dess behöver vi ändå ha mer snö, så att det är lugnt. Ha det gott, hej!